Öppenhet, lyssnande, varsamhet. Tre ord som är motto för IM, individuell människohjälp. En svensk hjälporganisation med arbete i Europa, Asien och Afrika. Arbetet inleddes under andra världskriget, en av mänsklighetens största katastrofer. I en ständig ström kommer nya flyktingar och allt rullande materiel får göra tjänst. Kärrorna är fullastade med allt vad man äger och har. Men kriget blev också en andlig väckarklocka mot våld, förtryck, lidande. Visionen föddes genom en ung kvinna, Britta Holmström. Hon skulle så småningom hedras med Serafimermedalj, en av de första kvinnorna i Sverige som fått den utmärkelsen, och promoveras till medicine hedersdoktor vid Lunds universitet. Här ser vi henne i mitten med doktorshatten. Mest kommer hon dock att bli ihågkommen som grundare av IM, individuell människohjälp. Uppdraget kom den 1 oktober 1938. Hon hade hört radionyheterna och haft morgonandakt tillsammans med maken Folke. I den stillhet som fanns i rummet runt omkring mig, för det var mycket stilla efter det här meddelandet genom tidningarna, så upplever jag plötsligt en klar vision och samtidigt en röst. Och rösten kom snett framifrån på vänster sida. Och visionen var på den högra sidan, för där var min levande herre, så som han gick omkring här på jorden enligt evangelierna. Och så hör jag detta, en ny mission ska begynnas. En ny mission ska begynnas. En ny mission ska begynnas. Jag fattade ögonblicken vad det gällde, att det gällde de här offren för det tyska stöveltrampet. Och att mission innebar ett konverterat missionsbegrepp. Det vill säga att det var inte några människor i vår väg som skulle omvändas till vår tro eller vårt sätt att se, utan det var vi som skulle omvändas. Vi själva skulle omvändas att se hur vår Herre verkade. Han hade inga missionsbegrepp av det slaget som vi är vana vid att arbeta med. Ja, det var så det började. Den här händelsen, den betydde kolossalt mycket i ditt liv, eller hur? Den är helt avgörande för mitt fortsatta liv. Har man mött sin Herre på det sättet, då kan man inte släppa uppdraget. Då är man i uppdraget. Och förblir i detta uppdrag. Britta Holmström föddes i Sävsjö 1911. Föräldrahemmet var inte speciellt religiöst, berättar hon. Och där hade jag en mycket dominerande mamma som lärde mig att lyda på tidigt stadium. Och det dög inte annat än att lyda. Och sen hade jag en pappa som var till sin karaktär annorlunda. Och som hade en mycket mjuk förståelse för mig och mitt uppdrag. Under det att mamma tyckte ju att det var hybris när jag berättade vad jag hade i tankarna. I samband med konfirmationen i tonåren gjorde hon avgörande religiösa upplevelser, kom efterhand till universitetet och tog examen. När kallelsen kom 1938 var hon 27 år och hade just fått sitt första barn, Stefan, som senare blev IMs generalsekreterare. Men vad hände efter den stora upplevelsen? Ja, i inre avseende så hade jag behov att pröva vad jag hade varit med om. Först gentemot min make, eller med tillsammans med honom.
som var en mycket kritisk, analytisk begåvning, en helt annan begåvning än min. Och sen, inte nog med det, utan jag frågade honom om han inte tyckte att jag borde gå till vår gemensamma vän Ester Lutterman, som vi hade nära och varm kontakt med. Och det tyckte han, det var klokt att göra. Vi kände henne som en mycket nykter personlighet med djup kristen förankring. Så beslöt jag mig då för att göra det. Och vi bodde på den tiden i Lund på Klemenstorget 4. Och det gällde att komma över ett visst gatukors mellan Klemenstorget och Laurentigatan och sen fortsätta upp mot Kung Oskars väg. Och när jag kom till det gatukorset så tänkte jag, nej, detta kan jag inte. Detta är omöjligt. Och bakom den upplevelsen ligger ju att man kan uppleva mycket och man kan anförtro det till sig själv och till sin allra närmaste, i detta fall min make. Men att gå till en människa, även om hon är aldrig så nära vän, det är något mycket svårt. Och jag höll på att falla ner och mina knän höll på att vika sig i det där gathörnet. Men då upplevde jag det som många gånger har gjort. Rösten som säger, lyd, gå. Och jag fortsatte vägen upp till Ester Lutterman och träffade henne, berättade det för henne. Och till min stora häpnad, säger Ester, men Britta, detta måste vara riktigt. Jag hade ju väntat mig att bli helt avkyld utav denna mycket nyktra och kunniga människa. Och istället svarade hon, men Britta, detta måste vara riktigt. Och så sa hon då genast, nu gäller det bara att se vem vi ska få att fara till Prag. Men att få tag i lämplig person var inte lätt. Efter flera återbud och dödsfall i familjen var dock Britta klar för beslut. Efter jordfästningen så var vi i domkyrkan i Lund. Och då säger jag till folk när vi kommer ut, folk, jag tror att vi blir tvungna att själva fara till Prag. Och folk sa ingenting, men har efteråt berättat att ge kalla kåret efter hela hans rygg. För han tyckte det verkade helt omöjligt. Han skulle börja föreläsa bara om 14 dagar. Och dessförinnan skulle vi vara i Prag och uträtta det jag då önskade att vi skulle kunna göra det. Men öppen som han alltid var för det som kunde vara riktigt, så tog han kontakt med professorn i tjeckiska språk i Lund för att höra om vi kunde få visum. Ja, visum kunde man ju bara få genom en sådan kapacitet, och det fick vi. Och så reste vi iväg. Vad skulle akademikerparet från Lund kunna uträtta i stormaktskonflikten? Jo, i lägren upptäckte de en speciellt utsatt grupp, kvinnorna. De satt på britsar i tvåvåningsbritsar, skilda från man och barn, och kunde ingenting företa sig. Och då sa jag att KFK-sekreterare skulle säkert kunna dela ut garn och stickor så de har någonting att göra med sina händer, och framförallt litteratur av sådan art som kan innebära tröst, hjälp, upprätthållande av modet som sviktar. Och detta tyckte de var ett klokt förslag också, att vi ska genast kalla på människor från KFK och försöka få igång detta. Ja, det var den första aktionen så att säga. Första handlandet i Prag.
När ni kom ner nu till Tjeckoslovakien, då var det nazisterna som var herrar i landet. Var det. Hade du någon kontakt med de nazistiska myndigheterna? Nej, inte på annat sätt än att de ville få så kallade vinterhilfe pengar i sina bössor utav mig och folk. Och det gav ju dem inte. Och det blev ju en väldig uppståndelse, men det var på vägen hem. Att vi inte böjde oss för deras bössinsamling och gav detta. Men vi gjorde det inte. Men jag visste att vi var verkligen på ett mycket farligt uppdrag. Och svenska ambassaden i Prag, om det nu var ambassad den gången, jag vågar inte säga, men det var det nog ändå. De hade sagt att vi vågar absolut inte att skicka hem utan ett särskilt pass, för det vet vi inte om ni kommer tillbaka, kan komma hem till Sverige. Så med något slags fint pass på fickan kom vi ändå hem till Sverige. Men med kolossalt vaksamma ögon på oss hela vägen. Där upplevde ni att ni var övervakade? Ja, till den grad. Fanns det inte en rad andra kristna och ideella hjälporganisationer redan på den tiden, till exempel KFUM och du jo, nämnde KFUK? Jo, det fanns KFK och KFM, men vi använde ju genast de människorna, det låter kanske fult att säga använde dem, men vi tog ju deras hjälp för att få utföra det vi ville. Och andra, kan jag säga, de var ju dömda till tystnad. Som professor Rådmarka sa, vi kan inte andas här, vi är utan luft, vi är som en råttfälla. De fungerade ju inte, de kristna bröderna, hur mycket gärna de än ville fungera. De hernhutiska bröderna och allt vad de heter. Ja. Vad tyckte de andra om det här nya IM då? De tyckte vid det laget ingenting. På den tiden tyckte de ingenting. Därför att det vi gjorde var så olikt allt annat. Och de hade ju inget livsrum, inga möjlighet att arbeta om de aldrig så gärna ville. De som kunde arbeta var svenska socialdemokrater. De kunde. Och de hade gått in för sin hjälp. Men det var till det socialdemokratiska partiets... Ja, alltså de som var anslutna till socialdemokratin. Ja. Just det. Inga andra fick hjälp av dem heller. Men IM var någonting helt annorlunda då? Ja, totalt annorlunda. Hur lyder grundidén, om du kan formulera den med några få ord? Hjälp från människa till människa. I ögonkontakt om möjligt. Ordet individuell i namnet, är det en programförklaring alltså? Ja, det är en programförklaring och den kom långt senare. Den kom när vi inte längre kunde använda namnet Praghjälpen. Från början så betyder IM inom europeisk mission. Är IM en missionsorganisation? Ja, det svarar mot kallelsen, alltså en ny mission ska begynnas. Och samtidigt visste jag att denna mission var att vända upp och ner på de vanliga missionsbegreppen. Vi skulle inte omvända någon till vår tro, så att säga, utan vi skulle bara förverkliga ett uppdrag som var att följa vår Herre i hans önskan att ge alla människor hjälp, oberoende ras, nation, konfession, som det heter i våra stadgar. Ja. När man studerar ditt arbete under andra världskriget så frapperas man av att du praktiskt taget hela tiden hade ett blöjbarn att ta hand om. Ja, du födde barn vart och vartannat år och blev mor till samma dag 6 stycken. Hur klarar du hemmafronten? Det gjorde jag med hjälp utav utländska flickor som visste varför jag var ute, vad jag gjorde.
Det hade aldrig gått med svenska flickor, för de förstod inte varför jag for som jag gjorde och arbetade som jag gjorde. Men polska flickor förstod det, tyska flickor förstod det. Och jag hade många goda flickor till min hjälp. Jag hade naturligtvis många svårigheter också. Första insatsen i Sverige, det var Vrigstadhemmet. Ja, det stämmer. Hur startade den verksamheten? Ja, det var ett nödtvång, må jag säga, att starta det hemmet. Folke Bernadotte lyckades ju med sin aktion med de vita bussarna. Kanske till mångas förvåning, men han lyckades. Och hit till Sverige kom, jag har inte antalet nu i huvudet, men det var ett mycket stort antal människor från koncentrationslägren i Tyskland. Och dessa människor från de vita bussarna, de spreds över hela landet mer eller mindre. Mycket i Skåne, alltså de som levde i Skåne på den tiden upplevde det på nära håll. Och när jag såg den nöden och tänkte på hur Polen hade fått under hela kriget lida för tyskarna, kanske mer än något annat land, så tänkte jag att då är det väl polackerna själva som ska iståndsätta så fort som möjligt att bygga upp sitt eget land. De måste kunna det mycket bättre än vi svenskar. Och så rådgjorde jag med president Ekeberg i Stockholm, riksmarskalken och hovrättspresidenten. Och så sa han, så underbart att nog tänka på de intellektuella. De är alltid de svåraste att hjälpa. De intellektuella? Ja. Och vi står ofta alldeles handfallna. Och jag sa min plan och sa, den vill jag väl signa. Och gör nu så att ni går till länsläkaren i Jönköpings län och begär ett hus i vilket ni kan driva detta. Och säg att ni har allt mitt stöd. Så tror jag nog att ni lyckas. Och det gäller för oss att hitta en villa med så goda sanitära möjligheter att dessa svårt sjuka människor kunde få hjälp och vård där. De här människovraken, för det var väl sådana det handlade om. Ja. Hur kunde ni hjälpa dem som kom från koncentrationslägren? Kan du ge något exempel? Då valde vi att hjälpa dem som tidigare hade stått i människovårdande arbete. Lärare, läkare, sjuksköterskor. Och så frågade vi dem via en skicklig kurator som fick resa omkring. Om de ville försöka att återvända så fort som möjligt till Polen och där bygga upp sitt land. För i så fall var vi villiga att orientera dem om det uppbyggnadsarbete som påbörjades och pågick på olika håll. Och varför valde ni just Polen? För det landet hade lidit mest. Där hade kriget börjat och det hade lidit mest hela tiden. Samtidigt med Polenarbetet så öppnade ni ett hem bland Hannovers ruiner. Hur fick ni resurser till det? Ja, det berodde på Folke Bernadotte den gången. Han vädjade direkt till mig när jag hade haft kontakt med honom för det polska arbetet att hjälpa i Hannover, som han sa var en krysspunkt för flyktingströmmar mellan öst och väst och norr och söder. Och han sa, där finns inget utländskt hjälparbete. Därför kom jag till Hannover. Det har framhållits att du föredragit att IMs folk lever och bor bland flyktingarna. Ja, det stämmer. Vilka fördelar ger den filosofin då? Ja, det är att vi kommer människorna så nära som jag anser att vi måste göra för att illustrera medmänsklighet. Det ordet fanns ju inte då, men medmänskligt, om man
tar och säger det sakta så märker man ju att det är ett ord med bredd åt det här hållet. Det är ett ord som ni rent av har nyskapat ja, i svenskan. Ja, det är det. Det var din make som uppfann det. Ja, det var nog så att jag funderade så oerhört på hur jag skulle kunna presentera arbetet som vi ville göra för koncentrationslägesmänniskorna för mina svenska vänner. Och begrep inte riktigt hur det skulle gå till. Men så kom jag på det här ordet medmänsklighet. Delvis beroende på en bild jag hade fått från England och som där en liten svart pojke och svensk svart och vit pojke spelar på samma piano och den där bilden hade tagit mycket när jag såg den och jag tänkte ja, det illustrerar ju vad jag vill och så kom ordet medmänsklig till. Du och din man Folke reste ensamma har vi sagt på första hjälpresan till Prag. Efterhand så har du skaffat många medarbetare och du har visst dina egna metoder och tumregler när det gäller att rekrytera lämpliga människor, eller hur? Ja, det vet jag inte om jag har, vet du. Men jag lyssnar och ser och tänker när jag möter människor och ser vilka deras gåvor är och vilka deras gåvor inte är. Och sen i den mån som de har gåvor som gör att de kan passa in i ett lag, ja då försöker jag. Men jag har ju haft oerhört olika människor med mig hela tiden. Ja, du är ju både idérik och viljestark. Hur har det varit att samarbeta med många människor i en styrelse? Hur har det gått? Det har gått där genom att jag har tid att vänta. Om människor inte kan se vad jag ser, och det är mycket ofta det har hänt, då väntar jag och så hoppas jag att det ska komma ett tillfälle när människor kan se det på samma sätt som jag. Och annars, jag går inte bröstgänges till vägar. Jag går aldrig emot det. Och det har varit kanske hemligheten till att det har gått så pass väl som det har gjort. Att detta kan kritiseras och att Britta är för långsam och inte gör vad folk vill att jag ska göra, det må ha hänt. Men jag har råd att vara långsam. Du har naturligtvis mött många problem under årens lopp. Hur hämtar du styrka och kraft? Ja, styrka och kraft har jag tidigare hämtat genom att gå ut i jorden och arbeta. Jag älskar att få arbeta med blommor och växter. Och det är ett gammalt djupt intresse. Både från min pappas sida och från, jag tror, farfars sida. Alltså det har funnits intresse för jorden. Och det har hjälpt mig kolossalt när jag fått komma här till Arild och arbeta mina trädgårdsland. Men det har ju stäckts många gånger. Och vi är ju jordvarelser allihop. Och jag tror det är väldigt bra om vi kommer ihåg att vi är det. Vi är inga änglar och vi är inte det och vi är inte det. Men jordvarelser är vi som lever en kort tid på denna underbara planet. Din organisation slutar efterhand att vara inom europeisk, inte bara till namnet utan också till gagnet. Ni börjar arbeta i mera exotiska länder som Indien, Nepal, Tibet, Jordanien och så vidare. Vilka var motiven bakom den här förändringen? Ja, socialdepartementet i Jerusalem önskade att vi måtte börja ett arbete som kunde komma deras sjuårsplan till hjälp. De hade nämligen en sjuårsplan och i det ingick även hjälp till utvecklingsstörda barn. Men ingen utländsk organisation hade velat nappa på detta. Och då sa de att ni som heter individuell människohjälp, då hade vi redan det namnet, ni kanske kan överväga detta.
Då lovade de mina medarbetare att fråga i Lund, eller när frågastyrelsen, om vi kunde tänka oss något sådant. Och då sa styrelsen ja till denna första rekognosering, och så kom arbetet igång. Kan det inte vara problem att arbeta som ni gör med både muslimer och buddhister och judar? Hur bred kan ekumeniken vara? Ja, för oss är den ju gränslös. Den är mycket bred. Och det beror ju på att vi vet var vi själva står. Jag kan inte säga annat än att det beror på att jag själv är så förankrad i min Herre. Och utifrån denna Herre som har sina världsvida planer, så kan jag också ha råd att vara världsvid. Men det är riktigt att jag har fått direkt hjälp i svåra stunder att se det på detta sätt. Hjälp från vem? Från honom. Jag kallar honom bara nu honom, alltså. Från universums Herre. Jag kan inte till och med berätta för dig när det var. Jag såg ingen utväg och var oerhört bekymrad och hade ju mycket småbarn. Och jag hade aldrig någon lugn stund annat än på lördagskvällarna. Då gick jag in till min sängkammare, som på den tiden också var salong, och föll på knä och var alldeles stilla. Och det var ju något mycket underbart när man hade en arbetsam vecka bakom sig och inte hade haft någon chans till stillhet. Och när jag så låg på knä vid min säng en lördagskväll, så kommer ett ljusfenomen och samtidigt en klar insikt om att den ekumenik som Svenska kyrkan vägrade att erkänna, det var inte bara den vi skulle vara trogna, utan vi skulle vara trogna den stora världsvida ekumeniken. Det var de stora kyrkorna vi skulle stå öppna för. Och då var det ju i första hand ortodoxa, romersk-katolska, som var klart för mig den gången. Sen har det andra kommit efterhand utifrån den här djupa, djupa upplevelsen av världsvid ekumenik. Vilket är ditt bästa råd då till människor som vill göra en kristen hjälpinsats i framtiden? Jag har inget annat råd än gå in i dig själv och vara ärlig mot dig själv. Möt sin Herre på det sättet, då kan man inte släppa uppdraget. Då är man i uppdraget. Förblir i detta uppdrag.